Jag heter Oskar och det här är min fru Alva. Tja. I somras körde vi 400 mil i elbil. Målet med resan var framförallt att dricka bra kaffe, dricka lokala naturviner, äta god mat och uppleva mer av Europa. Hur skulle det gå att köra elbil? Från Stockholm via Nynäshamn, Gdansk, Krakow, Bratislava, Dornberg, Bologna, Steinach-am-Brenner, Nürnberg, Berlin och tillbaka via Gdansk. Häng med så får du se. Så, då lämnar vi Berlin. 10 out of 10 skulle jag säga. Ja, helt klart. Det var jättelyckat och bra på alla sätt och vis. Och jag trodde verkligen inte det skulle bli så här bra. Just för att det är en så stor stad och man har hört, hamnar man lite fel, då kanske det är 1,5 timmes promenad till där man vill hänga. Och vart vill man hänga om man aldrig varit här? Svårt att lista ut också. Ja, och när man bara har några timmar liksom. Och dessutom då ännu mindre tid än vad vi egentligen skulle haft, eftersom vi inte kunde åka direkt till hotellet och var tvungna att fixa annan parkering och bla bla bla. Precis. Så då gick det ju en timme åt det liksom. Men ja, så lyckat, så nice stad, hit åker vi tillbaka. Nu är det bara en knapp halvtimme till första laddstoppet mot Gdansk. Ja, då är vi vid laddstopp 1 mot Gdansk, men det visar sig inte ens behövas. För nästa laddstopp är bara 8 mil bort och vi har ganska mycket ladd. Så då åker vi mot, nya laddstopp 1 då. Ja. Och det är i Polen faktiskt. Problem med ladd i Polen. Ska du byta plats? För i alla fall den här goda min favorit när det kommer till polsk mackmat. Mycket smör. Vem visste att de hade Max i Polen? Det var nyheter. Det var nyheter. Polen Max. Max Polen. Polmax. Max Pol. Ja, jag är tillbaka då. Men nu är det laddstopp 2 kan man väl säga egentligen. Det är 3:e gången vi stannar, men det är 2:a gången vi laddar på väg mot Gdansk. Har vi hamnat i fel fil? Ja, vi har det. Vi ska svänga ditåt. 1,3 kilometer. Ja, ena du är då över. Ja. Det här var inte så bra. Vi hamnade fel. Ja, då den alternativa rutten blev ju då betalväg. Vilket är lite surt. Och vi kommer att komma fram lite senare. Om 1000 meter trafikstöd varit med en försening på 7 minuter. Tack och lov säger jag, för att vi har 22% beräknat att vi tar oss 73 kilometer. Vi har 17 kilometer kvar då, så att vi kommer klara oss. Men så här lite batteri har vi inte haft på hela resan. Och snart kommer den börja varna och säga att vi måste landa. Nu får vi sakta ner och i och med det tar vi oss också längre. Men det känns ändå lite läskigt. Jag försöker alltid se till att ha 100 kilometer kvar vid nästa laddning. Och det kan man ju helt ärligt felglömma för länge sedan. Tur att det inte är vinter, för då kan det gå fort. För då ska bilen värmas upp också. Nu ska den hålla ungefär samma temp som ute. Det här killar vi. Jag är hungrig. Behöver ladda. Jag åkte precis förbi en person som såg och spydde. Det här är ju alltså resans sista laddstopp. Det har varit många. Det har ibland varit stressigt, ibland varit oroligt. Oftast gått väldigt bra. Det här är i alla fall den sista. Och nästa gång Elis laddar så gör den det hemma i garaget. Men nu ska vi koppla in den sista Ionity.
Resans sista laddstopp. Vi ska gå från 18 till 100. Nu ska vi till KFC och äta. Ja. Ja, troligtvis sista efter vägenmåltiden. Och jag tog samma som förra gången, en sån här California wrap. Hur var kycklingen? Bra. Hörs hej. Vad fan hamnar vi? Ja. Hur tar vi oss ut härifrån? Men jag tror att vi körde general. Fel. Nej, men hit ska vi. Så. Yes. Ja, vi lämnar moppen och åker mot hotellet i Gdansk. Ja. Fram om 40 minuter säger den. Där var stället vi laddade första gången på den här resan. Nostalgi. Känns som ett år sedan. Ja, men det var inte så länge sedan. Vi var ute ett tag nu på resa. Många länder, många nätter, många intryck. Många timmar i bil. Ja. Men vi har fått se mycket vackert också. Vi börjar verkligen närma oss. 6 kilometer, 11 minuter kvar. Nu har vi parkerat. Nu är vi på det här gamla fabriksområdet och nu ska vi försöka hitta vårt rum. Ja, då är vi inne på hotellrummet och har ju redan kaosat ner här känner jag. Men ganska schysst tycker jag. Hej Oskar. Så här industriell känsla. I think I like it. Det har varit en lång dag med många mil. I bil. Så jag får se utforskning kanske sker imorgon innan vi ska äta frulle här också. Ja, det kom i alla fall lite som en glad överraskning för mig för jag hade glömt bort det. Så att det blir det frulle här imorgon och sen åker vi hem imorgon med båten men vi behöver ju inte vara där förrän tidigast klockan 4. Och det tar en kvart att köra till båten härifrån så att vi har ju typ hela dagen i Gdansk imorgon. Nu har jag ett resultat men egentligen är det inte förrän jag har kommit hem. Jag har det helt färdiga resultat. Men Ja men ska vi inte vänta tills dess då? jo, men det är rätt sjukt. Det kommer bli typ exakt. Jaha, va? Nu är det 3988 kilometer så 398 mil, nästan 399 om man avrundar uppåt. Ja, det kommer bli över 400 mil. Ja, innan jag kommer hem. Det är fan sick. Ja. Oskar håller på med skovård. Och jag tänkte gå och kolla in main building lite och se vart det är man äter frukost och sådär. Så man har lite koll imorgon. Godnatt. Torgskräck. Ja, hade man inte innan riskerat man att utveckla det här. Det är dags att lämna Gdansk. Vi har fått precis samma hytt som när vi åkte hit. Det var väl bara vid något tillfälle jag tänkte, nu förliser vi. Nu är vi hemma.